Ja, nu har vi en bra bit i zonen, men jag tror att vi kan ta oss dit ändå. Flytta på din jävla sopa. Nu ska jag spela. Hej på er och välkomna till Fortnite här på min kanal. Idag ska vi äntligen få se när min flickvän Lisa spelar Fortnite för allra första gången. Hur känns det? Jag är nervös. Ja, bra. Då kan du trycka på play där. Jaha, okej. Okay. Okej, det du kan göra nu är att trycka på M så får du upp en stor karta. Så vart vill du landa? I sjön. I sjön? Nej, okej, okay, inte. Jag har hört att man inte ska landa där på Salty. Okej. Okay. Vi tar Dusty. Då kan du trycka det. Och så kan du trycka på M igen. Och så ser du, där är Dusty. Och då kan du försöka landa där. Vart då? Där, de där tre. Garage, för jag vet att det är Dusty. Och så trycker du W för att flyga snabbare. Håll in W. Ja. För annars så svävar du liksom jättesakta. Ja, oh, all right. Så då får det jag brukar göra, det är att landa på taken. För det är ganska smart. För att då kan man bara hugga bort taket. Så kommer man liksom överifrån och ner. Och då ser man allting mycket enklare. Och så måste du klättra nerifrån och uppåt. Det är mycket krångligare. Och där landar en annan spelare på taket där, så där vill du helst inte landa. Okej, vi tar det här taket. I'm gonna kill you. Och du ska försöka sikta på den här markeringen, för då slår han bort sakerna snabbare. Och ja, okej. Du har lådat till vänster. Han kommer ta lådan. Ta grejerna, fort. Skjut han. Hur? Du har inga skott, Nej! Hur kunde jag inte få några skott med min pistol? Jag vet inte. Oj nej, vad händer? Tryck på Q. Okej, bygg in dig. Plan B. Bygg in dig. Du har ingen mer. Kom in ändå, vad fan! Vad i helvete? Hur? Jaha, det var en glipa där. Jag tyckte jag byggde skitbra. Nu har du sett en annan spelare där igen. Men då vill jag flyga någon annanstans. Ja, men, nej, jaha. Nu kom den ändå. Då vill jag dit istället. Ja, åk dit då. Nej, där är inte annan nu igen. Ja, men det är andra spelare överallt. Det spelar ingen roll vart du flyger, det kommer ändå andra spelare där. Så du får försöka landa på något bra ställe och du kan slå sönder muren om du vill. Där har du ett vapen. Spring snabbt. En pumpshotgun. Den är ganska svår, men den är jävligt stark. Fast jag ska vinna, så... Ja, det då behöver du kanske ska använda vapnet också ifall det kommer någon. Ja, precis. Jag råkade bara scrolla sist. Där. Den är bra. Vad är det? Den ska du dricka. Om du trycker på trean, och så kan du trycka på... Det där var ingenting jag kunde ta, förstår jag. Okay. Nej, det var kort. Det var liksom världen. Okej. Okay. Vad skulle jag göra? E? Ja, nej, tre. Tre. Så kan du dricka den där. Om du klickar. Jag såg någon. Alltså, var det någon där? Dödan. Åh, bra! Du lyckades! I did it! Nu har du två sådana, drick båda två. Varför det? För då får du 100 shield. Ja, men du får inte röra dig när du dricker. Nej. Ja, men nej. Nu slängde du ut den där. Ja, men det var inte meningen. Du ska titta på den, inte stå på den. Och sen har du en kista till höger också, som du vill öppna. Vilken ska du ser, submachine, det låter ju coolt. Nu har du en blå shotgun och en grön. Den blå är bättre än den grön. Där. Nej, men vad gjorde du nu då? Du bytte ju vapen. Du bytte till din potion. Jaha, men jag kanske vill bjuda. För jag är trevlig. Pleasant Park. Hoppas den är ju precis under dig nu. Nu kommer jag ta tålan, där. Ja, just det. Nu ska ju ta jättelång tid. Fast det är lite, det är en taktik tror jag. Ja, att landa när alla vapen är borta för att alla tagit allting. Jajamän, ja, jag vann för jag var kvar i luften. Ja, precis. Det var jättemånga här ju. Ja, du valde en sån plats. Fan. Där ligger en shotgun i fall. Då är jag redo. Ja, det där vapnet suger. Okej, men nu är det mitt. Ja. Där har du lite ammo, granat ligger där. Vart då? Där. Den kan vara bra. Ja, faktiskt. Jag har fått kills med den. Lite bandage, det är bra. Vill någon mucka? Du har ingen material att bygga. Där är en snubbe. Ja, det där vapnet var inte på det avståndet. Nu kommer han attackera dig för att du sköt. Nej. Nu kommer han komma. Han kommer komma bakom dig. Han är på taket, skulle jag säga.
Han kommer ju, alltså, jag bytte att springa, nu vet jag exakt vart du är. Oh, döda honom! Lisa, fast, du skulle döda honom. Jag var nära på att vinna där. Verkligen. Men jag vill lära mig bygga saker. Vi kan börja här. Ja, där kan du landa om du. Men det tar sån tid att landa i det här spelet. Det är lite jobbigt. Speciellt när man ser att det är typ fem andra som landar på de här hus. Då får man panik. Då är det ju stress alltså. Ja. Vad gör du? Skynda och ta vapen. Nej, han kommer, jag springer. Han kommer innanför och ta vapen. You don't say. Va? Jag var ju ensam här för fuck. Jaha. You don't need to. Spring ner och döda henne. Shoot her! Kommer vi garanterat att vara kvar här någonstans i närheten. Du behöver inte hålla in den. Just det. Är jag kvar den här, jag tror. Det tror inte jag. Om du inte har hört något speciellt ljud då? Nej, emptiness. Emptiness? That's what I hear. No. Okej, okay, ja. Hon kan ju vara i andra huset där. Bakom, bakom, bakom. Vart är hon? Jag vet inte. Ja, där. Där! Och då sprang hunden runt och letade efter dig samtidigt. Vilken loser. Du är en loser. Jag vet inte vart du vill landa, men... I fönstret. Ja, ah, okej. Okay. Jag såg det. Det gick sådär. Här är det ganska stor risk att det är fler spelare. Det är en pistol. Den är jättesvår att använda, men... Ja, det passar mig. Alltså. Nu håller du shield potion. Jag har redan varit där, det vet jag. Men då är han bara här. Ja, men du har shield potion bakom dig. Jag vet inte vilket, jag vet inte om den var stor eller liten, men... Vart? I huset till höger. Där, till höger, tror jag det var. Jag tyckte jag såg det i alla fall. Det var någonting som låg där i alla fall. Nej, det var C4. Där ligger en AR. Den är fin. Du behöver inte två stycken, kanske. Men, du sa att pistolen var dålig. Ja, det är den. Så... Eller dålig, sa jag inte att det var. Jag sa att den är svår att använda. Ja, men det är samma sak. Okej. Okay. Nu kan du ju döda någon andra snubben nu. Ja, här har han varit. Vilken ja. Där? Jaha, han så gick in i ladan. Där är ju någon som har byggt också. Så är det att det är en trapp upp till ladan. Ja. Mm. Där ja. Men jag håller inte in knappen. Klicka istället. Oh, du träffar ju. Ja, jag vet. Oj, jag bär. Det är väldigt mycket så att man inte får röra sig när man skjuter. Det är en annan här också, tror jag. Är det? Ja, vad skjuter han på? Jag vet inte, vet jag eller? Jag hör inte ljuden. Jaha. Ja, oh, där är en sån, han dog. Då kan det vara en till här. Akta, det är en till här. Garanterat. Nu slängde du ut ditt vapen. Döda! Jag försöker! Dö! Du har ingen skott, Nej, okej! Men, varför bytte du till SMG för? Ja, men det var inte, jag var stressad. Det var det vapen jag bara rullade. Jag sa att det vapnet suger. Jag bara rullade. Okej, Lisa, vart är ditt mål? Vart vill du landa? Wailing Woods, okej. Det är ju en bit, men där ser du. Jo, ja. Bra. Du har ju ganska mycket trä att samla där i alla fall. Mm. Det ska jag ha om vi ska lyckas. Målet med det här spelet idag är att bygga ett hus. Mm-hmm. That's why we're here. Bygga ett hus, alltså. Det är därför han är här, det är därför jag är här, det är därför ni är här. Kan man spela Sims i Fortnite? Ja, precis. Ja, i Fortnite. Okej. Okay. Ja. Du kan ju liksom trycka framåt istället för att hålla på och dryga sådär. Det kommer inte jättelång tid. Jag simmar. Nej, det är inte alls det. Joho. Du buggar spel, snart kommer du bli bannad. Nej! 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 Man kan ju inte bli bannad för det här, eller? Joho, nej. Du. Kan man? Nej. Nej! Nej! Du kommer där. Oj! Varför det? Om du, vänta, du får inte hoppa ner, du får glida ner så. Ja, men vad gör du? Oj! Du kommer ju ramla ner snart. Hallå, jag är trädarnas konung. Nu är det va? Upp då. Trädarnas konung, skärp dig. Vad gör du, Lisa? Ja, men jag ska vara här. Nej, det ska du inte. Hoppa till lägsta gren och glida ner istället. Vart fan är den då? Jag inte vet jag. Eller så får du hugga sönder det trädet du sitter i. Fast jag gillar att vara här. Nej, det gör du inte alls det. Du bara tror det. Du är dum. Är jag? Vad är det? Jag gillade det här. Nu kommer vi ner.
Du får inte hoppa, glid bara, gå bara ut, hoppa inte. Ja men gå ut istället. För om du hoppar då tar du extra mycket damage. Ja, 84. Det var inte farligt. Där ja, ska ganska... vi bo. Flugsvamp. Jaha. Men jag ska ju plocka svampen så vi kan äta den. Flugsvamp. Det ska man inte äta. Va? Nej. Det är vapen. Har du någonsin sett en sån där i Sims? Ja. Nej, det har du faktiskt inte. Nu ljuger du för barnen. Whoops. Oh, shield potion. Då dricker vi den. Oh, yes, do it. På do it. Q. Go away, står på mattan. Okay. Fast det är jag som bor här. Så. Jaha, ja, men då så. Är det du som har skrivit? Ja. Är det du som har satt stängsel runt? Ja. Okej, okay, trevligt liksom. Jag är ganska trevlig. Jag gillar bara inte sällskap. Ja. Nu okay. Ska vi hitta Nu ska vi hitta ut härifrån. Ska du okej, det var inte så svårt. Nej, jag vill tillbaka. Jaha. Jag vill ju hitta ut åt andra hållet. Nej, oj, där är den där cirkeln. Ja. Okej, vi kanske får. Du ska inte gå utanför cirkeln. Nej. Det är onödigt. Vi kan springa upp till de där husen. Okej. Okay. Fast det gav inte så mycket. Vi springer hitåt nu. Okej. Okay. Vi springer framåt mot flugsvamparna. Nej, ingen jävla flugs... Om, nom, nom, nom. Nej! Om, nom. Men, ja, nu börjar zonen röra sig också. Så nu kommer stormen. Men du är innanför cirkeln så du är klar i. Ah, spelare! Du har bara en crossbow. Ja, det hade du ju. Bakom dig, väl? Eller? Nej. Jo. Döda han, döda han. Han har shotgun. Åh, han har gett lite liv. Nej! Nej! Think ja, Street, vad fan? Jag ska bygga. Ja, nu bygger han mitt hus. Det är fräcka jävel. Ja, nu dödar han mig och tog min plats. Ja. Du, alltså, jag ska spöka hos dig. Ja, nu tar han min crossbow också. Alltså, allt jag älskar tar han. Mm. Okej. Okay. Man får inte så sönder någonting här. Men jag fick inte ens gå åt det hållet. Inte. Nu så. Va? Varför får man inte gå dit för? Jag vet inte. Kom igen. Så, nu kom det upp. What? Det där gör inte jag. Det är ju skitkonstigt. What? Vad gör du? Vad gör du? Det är du som håller på. Nej. Det är det visste. Det är inte alls att jag har en handkontroll här. Nej, jag... I knew it. Nej. Jag tänkte bara, det var inte jag som hoppade. Som bara, där landade vi. Då vad hände? Hoppat. Du hoppade. Var ska jag landa? Ja, där landade vi. Riktigt vart det var. Där är Snubby Shores. Där kommer ingen vilja landa. Inte. Eller så tar vi berget här. Berget, ja. Vi landar här under bygget. Ta lite trä och sen bygger vi ett hus där uppe. Uppe på berget? Mm. Nu har vi en spelare där nere. Okej, vi tar berget först. Stopp. Nej, okej. Jag får väl låta bli då. Kolla, det där räcker nästan. För att bygga ett hus nu? Mm. Okej, okay, ja. Det ska inte vara så stort, vi behöver ingen överflöd. Du har lite grejer bakom husbilen. Ja, jo, jag förstår. En spelare men, och så har du, rör inte mitt trä. Han tog mitt trä. Vet serious, men jag såg ju det. Okay. Vi ska bygga ett hus i mitten där. Ska jag göra Shreks träsk? Vi ska vara Shrek. Ja, faktiskt. Du behöver inte landa i trän den här gången. Nej. Vadå nej? Men det landar ju en till här. Ja, men det kanske var Fiona. Den tog mitt träsk, seriously. Och jag har en tegelsten. Slå den med stenen. Ja, jag hade inte gått emot honom om jag var du, men... Och där är en till. Så är det. Mm. Så du har två spelare runt dig. Det blir lite jobbigt. Snart kommer jag skjuta den ryggen. Ja, så är det. Ja, nej, nu har jag tröttnat. Det här var ingen kul alls. Lisa, vad tyckte du om Fortnite? Det sög. Varför? Man kunde inte bygga hus. Jo, det är bara lite svårt. Ja. Ja, man måste ju döda dem runt sig. Men du fick en kille i alla fall. Mm.
Tyckte ni om den här videon får ni jättegärna ge en tumme upp och en kommentar. Och så får ni kommentera om Lisa ska vara med flera gånger och spela Fortnite. Det kommer jag inte. Nej, okej. För det sög. Nej, jag skojar, jag kommer med. Men ni får ha det jättebra i alla fall. Så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Hej då! Hej då!